Hej allesammans, det är jag Elina igen. Nu tycker jag göra en lerfilm hur man gör en gubbe. Man börjar med ljus då, så man inte har någon ben. Då tar man ut lite. Man kan ta en sax. Men att om ni är för små så får ni nog frågan från en vuxen. Så stänger man sen buken. Ganska hårt som ingen färg går ut liksom. Så. Då börjar vi så här. Man börjar så göra först en rund boll. Ingen sån här skrynklig ska det vara. Man bara rullar och rullar. Sen gör man så lite för hakan. Då. Sen, när det är perfekt, då så tar man kanske lite beige igen. Vad kan jag säga? Därför jag glömde halsen. Det måste väl alla gubbar ha, eller hur? Ta bort den. Stäng korken ordentligt. Så. Så börjar vi med halsen. Nu ska vara lite så petlång. Och sen tar vi på här. Så. Gör vi så här. Det är bara min katt som håller på med gardinerna. Så har vi plattat ner det lite. Sen tar vi rosa. Mörkrosa. För det ska bli perfekt. Då. Så tar vi här. Lite grann. Till halsen. Så. Så fortsätter vi lite här. Det ska inte vara en jättesmal gubbe. Så fortsätter vi så. Lite så här. En perfekt form. Av den. Här har vi den. Då ska vi också göra en sten. Om ni vet det. Då tar vi brun. Därför jag har tyvärr ingen grå. Då tar vi här. Djun kommer bli liksom en sten. Då har vi den bruna klumpen. Så plattar vi ner den. Ja, det kan det väl vara. Man håller ner det. Ska man använda den här också om man inte har. Så kan man lika blott ha. Måla ner som en smörkniv. Så. Platta ner det och sitta här lite. Nere. Då tar vi blå till jeansen. Eller vad den heter nu igen. Då ska det vara små ben. Här. Blå. Och då gör vi så här. Vi rullar in lite blå. Det blir lite för långt. Och sen så tar vi korten över. Det var jag som nyser. Så tar vi nästa ben. Den blir lite för tjock, så då måste vi klippa av dem lite. Då måste vi göra om lite smalare ben.
smalt ben. Sen tar vi brun till skorna. Så sitter vi här. Och sen stänger vi igen. Då tar vi till exempel mörkrosa. Och sen tar vi nästa arm. Och glöm inte, ta tummen upp. Så börjar vi med ljusrosa som vi kallar för björn. Den är lite svår. Därför att det var ganska länge sedan jag köpte den. Då tar vi en liten klump där till att börja på det här. Så plattar vi ner lite här. Och sen stänger vi igen. Då börjar vi med håret som är orange. Man börjar med lite som det ska vara som smala strängar. Så. Har vi lite hår där. Sen nästa grej här är lite här. Och sen nästa grej är lite här. Som det ska gärna bli ganska bra. Nästa grej kommer här. Man kan inte vara flingskallig där bakom. Så börjar man rulla en till sträng. Så fortsätter man här. Så börjar vi sen här lite grann. Nästa grej kommer mer här. Så rullar vi. Och det här, om ni inte minns vad den här vloggen heter som jag, den här filmen jag håller på med, sök bara Elina gör grejer kanske, eller sök Elina har fått en guldig boll. Så fortsätter man bara med lite stängel till. Och det här kommer absolut inte bli framsidan på håret. Framsidan på ansiktet, därför ansiktet är här. Så har vi gjort en tillsling här. Och sen fortsätter vi.
så här. En till slinga. Lägga ner det lera. Torr lera. Torka vår... När det här blir stenlat, då tar det bara 3 dagar tills det blir stenhårt. Men för de första dagarna så är det lite mjukt först. Och sen måste vi börja med ögonen och sånt. Först ska vi ha munnen. Munnen blir gjort. Vi gör en liten, liten smålsten. Mm. Mm. Vi ska ha mer en sån här mun. Så. Mm. Sen ska jag bara ta en penna. Så en sån penna. Då börjar man med ögonen. Försiktigt. Så. Sen munnen blev inte så bra. Så vi börjar med en ny liten mun. Sen om ni undrar varför det inte är så mycket. Så sätter man dem på stenen så. Så. Här. Det fastnar inte så enkelt. Då tar vi lite blött så. Så. Så blev den. Så. Det här så. Sen ska man stänga korken. Och sen det andra kan man ta lite situation här som pickar. Och ni kan också fråga frågor vilka grejer jag kan göra kanske. Kanske spela något spel eller något sånt. Kan ni skicka in? Där! Klar. Då. Vi kan ta mer. Man kan ta mer brun för att fixa till stenen lite. Så om den inte alltid trillar så kan man göra en liten sten. Så blev den. Så och så och så. Ganska fint va? Klar. Nu var filmen slut. Hejdå.